Uppgift nummer 14. I figuren visas grafen till andra grads funktion. Vi är lika med f av x som ni ser där. Okej. Okay. Ange för vart och ett av följande beståenden om det är sant eller falskt. Motivera ditt svar. F av 8, alltså f av 8, är större än f av 2. Så i A, svaret är falskt. Varför det? Därför att de ska vara lika. Så f av 8 är lika med f av 2. De är bägge 2 0. Okej? B. F prim 8 är större än f prim 2. Så den här f prim 2 är positiv men f prim 8 är negativ. Lutning. Så falsk igen. Varför det? Det ska vara f prim 8 är mindre än f prim 2. C. F bis 8 är större än f bis 2. Ska vi titta f prim först? Så till exempel f av x. Andra grads funktion är hela tiden ax upp till 2 och därmed bx och därmed c. Så f prim där är lika med 2ax och därmed bx. Och f bis där är b bara, förlåt. Så. Det ska vara 2a. Så ser ni att f bis är en konstant. Så det betyder att det spelar ingen roll vad det som är x. F prim är hela tiden lika. Det är en konstant. Så det här är falskt. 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 Nej, jag vet inte hur man har tagit. Falskt säger jag bara. Ja, integralen av f av x dx från 5 till 8 är större än 2 till 5. Okej. F av x dx. Så 5 säger vi är i mitten. Därför att 2 plus 8 är 10 dividerat med 2. Så 2 till 5 är den där. Och 5 till 8 är det där. Då är det falskt också. Falskt. Så. Det är fel också. Därför att de ska vara lika. Den här är inte större. De ska vara lika som ni ser. Den här området är lika mycket som den här. Lika stor som det där området. Så de ska vara lika.